Djurgården. Toft gör det där bra, snuvar Chris Nordin på bollen. Makondele till Stenman som har följt med upp. Ishizaki också med i defensiven. Men som sagt, det är svårt för AIK att hitta någonting framåt. Ja, mycket trötta spelare i båda leden här nu. Man ser att det är många slarviga passningar, många felaktiga beslut. Både med och utan boll. Boa. Bergtoft. Vilket mål han gör, Patrik! Ja, fantastiskt. Kommer in perfekt i AIKs straffområde. Utmanar, går in och drar den via Håkan Svenssons hand upp i ribban och även stolpen innan den går in. Repris på målet. Det är ingen vinkel han har, men han får till riktigt bra kraft i den sparken. Och Djurgården alltså vidare. Olle Nordin. Rättvist eller inte? Har du någon åsikt? Ja, med tanke på det som hände i första halvlek så kan man...